Och musiken blev ofta för Geijer en spegling av de gudomliga sammanhangen. Till Jenny Lind, en av de som flitigast förde hans sånger ut i världen, skrev han en gång: "Det heliga och gudomliga, det äkta himmelska, för vilket ord aldrig gives. Det som människan endast med onämnbara aningar omfattar. Det är blott musiken som framkallar det för oss, som utvecklar en himmel i själen och närmar himmelen till den." Jag klagar, flyr.